Det som händer om det är att vissa av dem gjorde för att gå under fotbollstrumpor som kan hänga in i remmar liksom. Men de här har ju remmar. Det känns som att det funkar, men det känns också som att hellre vill ha med det. Ja, exakt. Jag köpte några ytliga remmar, men någon sytt på några och mäckade lite upp en lösning sen. Sen så är det ingen som kommer att stöta som håller på. Den viktiga idén liksom. Jag kan ju inte få igång sig bra. Jag känner det. Det är stora attack. Jag kommer ut. Det är fan fan. Jag har tagit igång på sin tionde fighter. Ja, det är riktigt duktig. Skitbra.1 point blue. That's round. Blue. That, yeah. Det är jobbigt vad dumt jag. Det är roligt att domarna rör sig mer än tävlande. Ja,
points red. Two points red. Red. Points red, 1 point blue. 2 points red, 1 point blue. Fence. Stöd här, är det ett eller annat? Det är så ganska mycket för fina beräkningar och blomstäder som kan göras träffat över skadutsättningar, mer centralt bestötning och backup att hugga. Right. Och då är det... One point each. Hands. Two points red. Det är bara 3 sekunder kvar. Last exchange. Point red. Fence. Point.